Förbundskapten Tommy Svensson valde Olympia och matchen helt... Då grönt börjar bäst. Centertalangen Dan Salin visar upp sig i 14 minuten. Tor André Olsson ut. Salin får en ordentlig smäll här. Olsson också. Bägge går i däck. Allra värst råkar Salin ut som haltande kommer in efter några minuter men får gå ut i halvtid. Fem minuter senare, Johan Hammarström in mot Hasseberg. Som får sig en ännu värre tryckare av Magnus Persson. Hasseberg blir liggande. Knockas, medvetslös i 30 sekunder. Det blir naturligtvis byte omedelbart. Peter Berggren in för Hammarby och ut på bår. Hasseberg käkskada. 27 minuter nu. Djurgården har allt mer tagit över, har en bra period. Novakovic till Mavrak som var matchens piggaste anfallsspelare. Och så backen, Peter Langemar som slår knut på sig själv i häpenheten när bollen dyker upp framför fötterna på honom. Djurgårdshörna 10 minuter senare och Langemar håller sig framme igen. Jens Gustafsson på mållinjen tar undan bollen. Och samtidigt får han också ta emot sig en ordentlig smäll. Massor av hammarbyare däckade i första halvleken. Men Gustafsson kom tillbaka och var nog Hammarbys bästa spelare genomgående. Peter Berggren. Halvskadade Salin. Till just Jens Gustafsson. Djurgårdens mittfältspelare, framförallt Magnus Persson och Kaj Eskelinen, ser till att Djurgården tar ett grepp om matchen. Här är Fred Persson och Novakovic igång. Falström kastar snabbt till Peter Berggren som sätter iväg, men det är mera fort än bra. Och det blir en snabb Djurgårdskontring. Bosse Andersson fram till Kvicke Novakovic som tar sig förbi Jean-Paul von der Borg. Von der Borg jagar vidare och fäller Novakovic. Här borde domaren Bo Karlsson blå straff. Ni ser det själva här. Men det kommer ingen signal. 0-0 fortfarande och vi spelar på övertid av första halvlek. När Hammarbys Johan Hammarström och Peter Berggren bjuder på en ovanlig kombination. Bollen studsar lite fram och tillbaka. Men den studsar rätt för Hammarby. Och det slutar med att Hammarström kommer i skottläge. Tor André Olsen, Djurgårdens norske målvakt, visar vad han kan. 0-0 efter den första halvleken. Andra halvlek är 6 minuter gammal när detta händer. Magnus Persson in mot Novakovic. Per Falström hinner inte med, drar ner djurgårdaren och nu är det straff. Inte mycket att snacka om som ni ser. Och den nyss däckade Novakovic tar hand om straffen själv. Per Falström beredd i Hammarbymålet. Djurgården biter sig fast på Hammarbys planhalva. Vinner närkamperna mest hela tiden. Se här, Kaj Eskelinen. Och Hammarby kan inte ta sig ur greppet. Magnus Persson. Bosse Andersson. Kaj Eskelinen. 1-0 till Djurgården i andra halvlekens 10:e minut. Mycket logiskt. Djurgården är rappare, starkare. Får spelet att stämma mycket bättre än Hammarby som tvingats byta ut både Hasseberg och Dan Salin. Novakovic var ett ständigt orosmoment för Hammarbyförsvaret med sin teknik och sitt snabba steg. Här i 27 minuten spelas han fri av Hammarbys von der Borg. Fri med Falström. Som grejer det också. Falström är tydligen specialist på Novakovic. Det såg trögt ut för Hammarby. Djurgården fortsätter att dominera.
Inhoppade Martin Åslund snovar von der Borg den här gången. Och 2-0 hänger i luften. Hammarby tvingas förstås satsa allt mer framåt för att nå kvittering. Och här fungerar det äntligen. Snabb fin kombination. Mikael Möller till inhopparen Mermet. Och Jens Gustafsson hittar Peter Berggren. Men det vill sig inte för Hammarby. Tor André Olsen i Djurgårdsmålet kan pusta ut. Bollen smiter just förbi stolpen. 4 minuter kvar att spela. Hammarby hörna. Hela Hammarbylaget utom målvakten Falström är uppe i Djurgårdens straffområde. Och hörnan slutar på det här viset. Djurgårdskontring. Bo Andersson till Novakovic. Som kutar fri mot Falström igen. Men som sagt, Falström är tydligen specialist på Novakovic. Djurgården vinner matchen mycket rättvist med 1-0 och tackar supporterklacken på sitt eget lilla vis. Grattis också till Djurgårdstränaren Anders Grönhagen som passade på att fira sin födelsedag med den här välbehövliga 3-poängaren. Jag sitter här med en glad och en ledsen representant för de båda klubbarna. Djurgården vann med 1-0. Kaja Skrin, du slår alltid till när fotbollskväll är på plats. Ja, det är ett väldigt gott år. Vi får komma oftare när vi spelar. Men det är sagt att man är väldigt glad efter en 1-0-seger och där man lyckas bli målskytt också. Huvudskäl till att ni vann matchen? Det var väl att vi var kanske lite mer fysiskt starka på mitten kanske. Magnus Persson tycker jag är ett oerhört jobb och jag tycker även att hela vårt mittfält jobbar. Men Hammarby spelar ju en väldigt fin teknisk fotboll. Och sen har vi framförallt Bos Andersson på topp som är stark och Nebo som är, han är otroligt vass framöver. Backlinjen framförallt är också en väldigt bra match. Ni kan vara nöjda. Dina planer slog sönder nästan med en gång när både Salin och Hasse Berg blev skadade, för du hade idéer med dem. Ja, vi hade lite idéer med de två, ja, precis. Och det känns ju naturligtvis lite tungt nu då att dels förlora ett derby mot Djurgården och dels få två kuggar skadade och borta. Och Är det bara därför ni förlorar matchen? Nej, det är inte därför enbart. Jag tycker Djurgården var rättvist. Men det var synd att vi inte fick spela med rätt manskap som vi hade tänkt oss. Det blev ju lite omplottringar och byta folk och det blev lite störande för oss. Därmed inte sagt att vi skulle ha vunnit matchen om de hade varit kvar på plan. Det vet vi inte. Djurgården vann den här matchen rättvist. Och det är ingen som kan gissa ens en gång att två spelare ska bli skadade så tidigt i matchen. Hasseberg ser ut att bli borta att ta. Ja, det var en rejäl smäll han åkte på. Sytt i läppen och nu är han på Sankt Göran och jag vet inte just nu exakt hur allvarligt det är. Det var lite hårt i början av det här derbyt. Det gavs och togs lite mycket. Det kändes som många var lite övertända, Kai. Ja, det kan ju stämma som derby ändå är ett derby och det är väldigt mycket prestige i det. Och sen dessutom att vi har ju verkligen försökt sätta fram emot den här matchen eftersom vi har haft två tunga förluster här, både mot Norrköping och AIK. Och därför är det väl att man blir kanske lite övertänd då i början. Men som sagt, jag såg inte situationen och vad som hände när de blev skadade. Jag vet inte om det var något fult eller något sånt, det kan jag inte säga. Kommentar till Tommy Davidsson. Nej, jag såg inte heller vad som inträffade. När Danne blev skadad så är det en kollision med målvakten och det är ju liksom ingen konstigt. Hasses smäll är väl efter någon hörna, tror jag. Mm. Och exakt vad som sker. Och så jag vill inte säga att någon i Djurgården har gjort någonting avsiktligt långt därifrån. Okej. Okay. Idag så tog Tommy Svensson ut den svenska landslagstruppen till EM-kvalet mot Island. Magnus Persson.